Som författare så gäller det att hitta sitt sätt att skriva. Och det ska vi prata om idag. Bli inte någon annan! Var dig själv! Men innan vi kör igång, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Häng med nu! Många pratar om att hitta sin egen röst. Jag måste hitta min egen röst! Men det här tycker jag är lite metafysiskt. då hitta sin egen röst? Som att det skulle finnas en röst där borta som du ska hitta? Nej, den finns redan hos dig själv! Skriv som du skriver! Bli inte någon annan! Visst, det är jättebra att härma författare, att imitera författare som du gillar. För det kan hjälpa dig att skriva som du vill skriva. Men faran är när du börjar imitera eller bli andra författare för att du ska duga. För att du tror att ditt eget skrivande inte räcker till. Det är där det kan gå fel. Jag vet själv att jag en gång i tiden var väldigt fascinerad av Michael Axelsson och började förändra mitt sätt att skriva. Då sa min förläggare till mig, men vad är det här? Du håller, du håller på att tappa dig själv, vad gör du? Jag vill höra Hans Karstensen på sidorna. Och då insåg jag att Michael Axelsson är jättebra men jag kan inte bli henne. Jag måste bli mig själv! Och hur blir jag mig själv? Hur kan jag hitta tillbaka till mig själv om jag inte vet vad mitt sätt att skriva är? Jo, men du vet vad det är! Gå till din e-postväxling, gå till dina sms, gå till dina anteckningar. Där har du skrivit som dig själv! Det är så du ska skriva! Du ska inte imitera, du ska inte bli någon annan. Jag har haft många skrivarkurser med kursdeltagare som skriver sina romaner och jag känner att nej, det här är inte den roman de ska skriva. De försöker bli någon annan. De försöker härma det de tror är litteratur. Och så gör jag en övning om något helt annat. Kanske en snabbövning på tio minuter och då bara bländas jag av deras kreativitet och deras idéer. Och då säger jag, det är så här du ska skriva. Det här är du! Så det kan också vara ett tips att göra små korta övningar för att testa vad man vill skriva om. Där hittar man ofta tillbaka till sitt skrivsätt om man har letat efter det. Så, vad bra! Nu ska vi ju göra en övning här. Och den här övningen anknyter till en hel del av det jag har sagt. Titta igenom tio av dina senaste SMS eller mail. Kopiera dem i ett dokument och lista dem efter varandra. Tio stycken, inte fler, inte färre. Och stryk under saker som är typiskt du och som du ska hålla fast vid. Det här är alltså jätteviktigt att hitta ett skrivande som du trivs med där du inte hela tiden klanka ner på dig själv och vill bli någon annan för att du tycker att du själv inte duger. Och som sagt, det kan vara bra att härma författare, att imitera författare du gillar om de gör dig till en bättre författare. Om de hjälper dig att hitta, så här vill jag skriva. Om du läser om en bok hela tiden, om du läser om ett kapitel i en bok hela tiden, om du ser om en scen i en tv-serie hela tiden, då finns det någonting där som är du. Det är ingen slump att du återvänder till det. Så där kan du också leta. Så försök inte att vara duktig när du skriver, att skriva som du tror att litteratur ska skrivas. Nej, var dig själv! Vi vill ju höra din röst! Din frustration, din önskan, din kärlek, dina känslor. Släpp loss dig själv helt enkelt! Lycka till med romanen!